God kväll. Jag vill börja med att tacka Marie-Louise som tydligen jobbar deltid på som webbmaster på apotea.se som såg till att jag fick lite fluorfri tandkräm, en burk B12-vitaminer samt lite mörk choklad i min lilla låda. Sannolikt hade jag fått någonting helt annat ur apotea.se:s utbud om inte det var för Marie-Louise. Gulligt. Det är ju tanken som räknas. Hon meddelade mig lite fint via sms. Så att det var bok att hämta med en liten kod. Sen har jag sett på Ray Majors långa presentation. Ett webbinar kan vi kalla det för. Och han är ju en riktig... Jag ska passa på att ladda telefonen. En riktig hårding som har kört... Där fick vi Island. Har kört... varit runt... jordklotet och levt som en på väldigt lite vad det gäller mat. Och han pratar i början om förflyttningen från 3D till 5D. Och det är väldigt spännande tycker jag. För att jag känner ju att det är lite samma som jag har blivit coachad under de här 4 åren. Han säljer ju kurser då, vad jag förstår, om det är 21 dagar och 10 dagar som kostar en massa pengar för motiverade människor som nästan har testat allt, tror jag, och gör det i olika länder och världsdelar och sådär. Jag säger inte alls att det inte funkar, tvärtom, jag tror att mycket av det här han är på väg in inte alls är så extremt. Utan det här belief system som man pratar om. Den här tron vi har att vi behöver äta frukost varje morgon. Att vi behöver få i oss en viss mängd kalorier. Att vi behöver äta protein för att bli starka. Alltså det är så mycket byggt på den kulturen, det systemet vi har. Och en okunskap kring hur egentligen vår fantastiska kropp fungerar. Som då är mer än bara BMI och mäta runt magen så att säga. Vad det gäller övervikt och så, undervikt. Utan det är ju så holistiskt kopplat till mycket. Och jag tycker ju att jag alltid har varit en holistiker och är nog inte alls särskilt mycket holistiker utifrån mina guider då som vet mycket mer om detta. Huruvida könen kommer närma sig i det här 5D, det kan inte jag svara på. Det var där jag började fundera på om vad hans syfte var. Och sen nämnde han också Teal Swan i början på det här pratet. Och då ringer en röd lampa liksom för mig eftersom hon bygger sina jättestora triber och det är mycket pengar. Hon är väldigt väldigt mycket kult kring henne och mycket pengar och hon ska förändra världen och hej och. Men jag tror att han använder hennes namn mer för att han inte är lika känd och att han måste ju överleva på att ta sina kurser. Så när jag lyssnar vidare och så känner jag att han har nog goda avsikter och är nog ingen sån. Väldigt spännande. Jag tänkte också på det här i början han sa, om man drömmer. Man är på väg från det här 3 till 5 och eller pendlar emellan så drömmer man och är i drömmen och så vaknar man till och liksom märker att man är ganska snabbt tillbaka till verkligheten och sådär. Det har hänt några gånger och jag känner ibland att jag
Att jag är i en bubbla och kanske också i det här pratandet när jag får flow, liksom att orden bara ramlar på utan att jag direkt har tänkt. Det är ju fortfarande lite grann med namn jag behöver stöd kring som jag kan glömma, men ofta så kommer saker liksom till. Men den här synkroniseringen är ju väldigt cool också som man pratar om. Man i 5D lever utifrån en synkronisering, att man liksom träffar de personerna som är menade att träffa i ett visst läge för att man behöver dem. Inte hur många gånger jag gått i affären och haft precis ett visst antal kronor och sen så utan att räkna så noga så har det blivit precis det. Det har dykt upp personer som från ingenstans med TV-team och diverse som har gått på stan och ja, det har varit många synkroniseringar som har varit väldigt intressanta. Och det blir nog så. Jag tror att vi är byggda för det här egentligen. I slutet av, då går han mer in på och pratar om den här pranic living. Han delar liksom in oss i att vi är liksom normalätande, blandätare, köttätare och så. Sen går man mot vegetariskt och sen blir man vegan och sen man råvegan. Och sen fruktian och sen bara man dricker vatten. Och sen går man över till den här sidan med pranic living och breath igen. Då man mer eller mindre bara lapar sol, dricker vatten. Men man äter. Men det är ju det att man inte äter på regelbundna tider. Och det kanske blir lite då och då. En del äter lite varje dag eller varje kväll och sådär. Och det är ju där jag är lite grann nu. Även om jag sannolikt får i mig någon tusen kalorier. Jag vet inte ens om, jag har inte räknat kalorier hur mycket det är i mina. Ingen aning. Men jag har nog gått från 3000 till 1000 i alla fall. Och jag har ju 23 timmars fasta. I alla fall. Det är ju inget mellanmål här. Jag tror också det här med det som Andrew Nolan Webber pratat om den här vatten, destillerat vatten, vara neutral. Oavsett om man dricker sitt urin eller ja, om man nu vill testa det så drick inte det första på morgonen. Utan ta det som kommer efter och blanda gärna det med destillerat vatten. Det är ett tips. Så blir det lite lättare att börja med den. Det känner ju jag har påverkat väldigt mycket själva hungerkänslan. Innan jag började med det så gick jag och tittade på klockan mer sådär. Åh, snart blir det frukt. Och tog jag alltid frukt innan vi käkade. Och då blev det att jag tog frukt 4 och sen så åt vi 5 kanske. Nu äter vi senare eftersom det handlar om solen. Det tror jag också man ska tänka. Alltså, det är den som styr när man äter, inte klockan. Men nu märker jag att, oj då, klockan är 5:30. Okej, ja, men då kör vi igång. Jag skulle kunna käka kanske hälften och det gör ingenting. Och sannolikt är det som sagt var så här som det här pranic living som han förklarar som vi har levt en gång i tiden. För att det inte alltid var, eller den längsta tiden på jorden. Nu är det ju 780 miljoner år tillbaka som vi har funnits plötsligt. Det senaste som forskare får fram. Så att det är ju en helt ofantligt lång tid som vi har funnits på planeten. Det går ju inte ens att föreställa sig hur det har varit. Men jag kan tänka mig att det strukturerade, det har kommit med industrisamhället och med jord, eller, ja,
den tid vi är nu liksom, det ingår i systemet för att göra oss mer passiva. Och skulle vi inte vara där, då skulle vi vara mer fria. Och det är ju det som är grejen, att vi behöver bli. Ja, Ray Meyer, han gör en väldigt bra presentation, tycker jag, utav ett härligt koncept. Mer att tänka på. Ja, naturligtvis behövs ju solen. Det tror jag ju. Man kan inte leva bara på vatten och sitt eget urin. Det blir liksom ingen höjdare under vinterhalvåret. Men som sagt var, systemet har ju också gjort att vi är låsta vid att vi ska vara i ett visst område på planeten. Vem har sagt det? Om vi nu byter system. Jag känner ju att det är ju när saker och ting händer, när det är rörelse, när det är då man lär sig. Oavsett det nya typer av människor man träffar med nya infallsvinklar, eller om det är att man byter miljö och reser. Det är ju liksom det nya som är intressant. Så återigen, segla gillar jag. Alltså dra ner, kanske träffa andra, utbyte med andra triber och så vidare. Eco-village människor. Ja. Det finns många möjligheter om man släpper liksom att man ska bo på en viss plats och att man skattar och att man är ett personnummer och har körkort och allt det här. Utan att man gör sig fri, och då tror jag det här Branic Living. Jag tror också att det blir en högre nivå utav mycket när man kommer dit. Jag tycker ju inte att jag kanske är riktigt 100 där. Men jag vet ju inte riktigt. Jag försöker ju bara beskriva vad som händer mig hela tiden och kan inte göra så mycket annat egentligen. Vad är det mer att tänka på då? Ja. Tror ju också meditation. Meditation är väldigt, väldigt viktigt. Men som sagt, jag tror ju också det här holistiska, att man kan blanda det med andning, med Wim Hof andning och även med yoga. Och det finns många poänger i att blanda och inte ta en sak i taget. Där går jag lite grann emot vad han säger kring mindfulness, att man tar en sak i taget. Jag tror att kommer man till ett tillstånd där man lär sig saker och är i sig själv, så kan man göra flera saker samtidigt. Men som sagt var, jag bara spekulerar, jag vet inte allt om detta. Jag tror återigen, vi behöver vetenskapligt undersöka många saker kring det holistiska och vad som är vad. Vad det gäller kost, vad det gäller vätska, vad det gäller andning, vad det gäller hur man bor och lever för människans bästa och inte för något annat som handlar om pengar och så vidare. Det är ju det som är det största problemet, och det jag orkar inte lyssna färdigt för att det blev så mycket reklam på slutet och att man skulle betala och 10% billigare och så. Men det är klart, det är ju den verklighet vi är i och han är i. Lyssna på Ray Meyer och fundera lite själv. Puss på dig.